Jag har ett... Ja. Ja. Jag väntar på det. Förlåt. Ja, där fick vi det. Ha det fint, Gösta. Ja. Kör försiktigt. Åh, oh, fy fan. Ja, vad gott med tallrik. Ja, jag kunde inte se. Oj. Oh, ja. Oh, nej, men det där är inte okej. Det där är inte okej. Alltså, vad gör du? Michaela? Bara för att inte Linn vill dela med sig av sista biten av antrikosen. Nej, nu. Jag har en ny melodi på Nintendos 1000 Julius. Nu tändas 1000 juleljus på jordens mörka grund. Och 1000 juleljus. Vad ska du? Frank? Frank! Jag kommer inte skamma er detta året. Eller jag har inte skammat er förra året heller. För guds skull. Jesus, Amalia, Kristus är bara. Jag har inte skammat er. Kasta en yxa för mig för att jag gör det. Och då är det... Ska vi göra det? Motherfucker! Håll er du här. Om du skriver det bättre. Han sa att han... Nej. Jag är så omogen är jag. Jag är jätteomogen, jag tycker inte det är kul. Han sa att han pissade ur rövhålet. Nu har jag sagt det. Det var det första han sa, okej? Okay? Sen så gick han jättedetaljerad på det, okej? Okay? Jag är fucking förstörd! Varför är vissa röda på den här kartan? Let it go. Can't hold back anymore. Let it go. Let it go. Alltså jag kommer fucking. Jag vet inte vad vi ska göra. Jag vet inte alltså. Det är lugnt. Så, låt det vara. Jag lovar, det kommer suga upp blodet. Så. Ta det lugnt, det är en tampong, Sten. Det är lugnt. Ha den här i en stund så lugnar det sig, okej? Okay? Nej men gud, börja inte gråta. Jag gråter inte. Nej, ta det lugnt. Fyra, vill du köpa en lur? Fan vad manlig. Fan vad manlig. Varför har du blivit så manlig? Hasse, vad fan tog du? Hasse! Som på PC så kan spela med oss. Hon är jätteensam i Stockholm. Hon har corona nu. Och så sa jag att ja, men jag spelar med kompisar i din ålder. Så tänkte på Fatty och Mättan så att ni får bli hennes kompisar nu. What the fuck? Jag menar, hon är äldre än vad ni är och det är så sinnessjukt. Sist jag spelade med henne fick hon en pojkvän. Oh my god. I'm a five! Jävlar! Vem är det där? Vilken slänga han fick till! Vem är det? Det är Tusk! Aj, jag måste sätta mig nu! Aj, det gjorde jätteont! Genom att kasta mig på den här individen här. Innan jag har varit i tjänst. Det känns som att det oavsett vad det är för fråga så ska den ställas till ett befäl eller någon annan.
Och det kan man alltid göra. Är det så att det, alltså frågar om en avrapportering, alltså att du ringer mig. Jag har bra koll på det. Det har ni frågan, men det är bara höra av er till mig alltså. För jag... Men alltså, kan du hålla käften där borta eller? Ha? Den som håller på med de där kan gå ut i området nu! Ja, jag går så länge. Ursäkta. Jävlar har ni, alltså det är fan min sås och kött, ja. Ja, det är väl kanske för att jag sover lite dåligt, jag vet inte. Ja, okej. Okay. Ja. Skulle behöva en holk. Som ungdomarna säger då. Mm. Det var ett skämt, det var ett skämt, Sten. Ja, men jag skulle inte kunna sova om de håller på dig och kvittrar utanför fönstret då. Det tog tid, gott folk! Oh my god, du stöd! På riktigt, Milo! Ja, där försvann den nysen. Du försvann, den tvärdog! Okej. Som jag sagt nu då ungefär 1290 gånger, du får säga det igen då, tänker jag. Där ja, där kommer de. Motsatt sida aj, där man ser ut på dig. Men där är vi. Oh, jag där ja. Ja. Alltså Sven, alltså så här är det nu va. Nu håller du dig undan ifrån mig resten av kvällen. För antingen så dödar jag dig eller så dödar mitt blodtryck mig. Förstår du? Oh my god. Han kommer där bak nu. Nej, det var inte han. Nu kommer han där bak, nu kommer han. Ja, var är ni någonstans? Frank? Jävla söt, ska jag bara kunna säga en jävla position, man blir förbannad. Jävla idioter, nej. Anders. Frank! Jag tycker att... Det är väldigt varmt här nu. Ja. Vi håller på Ante på blocket, tänker jag. Nej, hej. Hur gör han? Ja. Ja, vad skrattar ni åt? Nej, jag vet inte riktigt. Det är väldigt roligt idag bara. Oh, vad varmt det blev att åka det.